Programmet presenteras av Åbro och GT Expressen. Mattias Bergsmyr, det får vi börja med att säga välkommen tillbaka. Ja, tack så mycket. Hur är känslan och hur blir du mottagen av gubbarna när du kom? Bra. Det hade förväntat mig också. Eller, jag visste om att det skulle vara bra stämning och sådär. Så det känns, allting känns jävligt bra. Hur känns det själv i kroppen nu? Du har genomfört två träningar som sagt. Tre. Jag körde ett självmästare också på första dagen. Men, nej, det är klart. Jag ligger ju efter lite i tempomässigt och sådär som jag måste bygga upp nu. Så det kommer vi köra hårt med. Det är ju ett tag sedan du spelade i Grekland. Hur har du hållit igång själv? Har det varit svårt eller? Ja, svårt. Det har varit en lång sommar i alla fall och känns som. Och försökt springa mycket styrka också. För det var det jag kände att jag tappade när jag var i Grekland lite. Sen får man ju många saker när man är där. Så det är det jag försökte hålla igång. Nu kommer ju faktiskt ett landslagsuppehåll. Det kanske är ganska lägligt för dig. Nu får du lite extra tid och trimma i någon plan nu. Ni ska lägga upp det B-lagsmatcher och så vidare. Jag vet faktiskt att vi får se lite. Ändå har jag sagt att vi inte ska stressa i alla fall. Det får egentligen ta den tid det tar, det är klart. Men sen vill vi ju, precis som jag vill jättegärna spela matcher egentligen så fort som möjligt. Jag hade gärna varit med på söndag om jag hade varit fit liksom. Men tyvärr så ligger man lite efter i träning. Micke Stare, Kalmar-matchen har ni lagt åt sidan, men kort, vad var du nöjd med och inte nöjd med från den matchen? Framförallt är jag extremt missnöjd över vårt resultat 0-3 och dessutom att vi gör en väldigt svag andra halvlek. Första halvlek tycker jag ändå att vi till stora delar i alla fall följer den plan som vi har pratat om. Vi skapar inte till många målchanser, men det finns en aggressivitet i laget som vållade motståndarna problem och vi tryckte ner dem i planen. Sen så de blev väldigt tillbakapressade. Det var inte alls någon idé från deras sida utan det blev så. Sen att de gör målet i en omställning som gör att det blir ställs på sin spets. Så där tycker jag inte att vi står upp som vi ska göra. Nu är det Sundsvall. Ni har tränat en vecka. Hur känns det läget i truppen? Nej, men det är alltid viktigt att man så snabbt som möjligt att man får matchen bakom oss både fysiskt och mentalt och diskutera situationer och sen så blicka framåt igen hur den jobbet än är så måste man göra så. Nu är det en extremt viktig match på söndag som vi ska försöka vinna. Hur tänker vi där? Hur ska vi besegra dem? Det handlar om att vara väldigt noga med ett försvarsspel, inte bjussa på någon skit. Vi tycker att vi släpper in alldeles enkla mål. Motståndare behöver skapa väldigt lite för att såra oss och där måste vi diskutera och prata om vilka detaljer som är viktiga. I vårt offensiva spel så handlar det om att hota mer i djupled. Vi har ett djupledstänk i matchen mot Kalmar. Nu backar de ju in, de blir tillbakapressade vilket betyder att ytan finns inte hela tiden. Men det finns i alla fall intentioner till djupledsspel i första halvlek i matchen mot Kalmar men inte andra halvlek. Där ska vi försöka i matchen nu mot Sundsvall hota mer i djupled, lite mer rakare spelare. Härligt. Lycka till på söndag. Stort tack.